4404 tabellen visar lufttrycket i kilopascal, eller kopia. på höjden h km över havsytans nivå, som ni ser här. Skulle vi anpassa, så har jag förberett lite där, som ni ser, 1, 2, 4, 6. Och vi har 90, 80, 2, 48. Nu ska vi ha graf, graf 1. Som ni ser där, den och kallt. Då skulle ha exponential funktion. F3 och F2. Som ni ser där, det är lite, är lite annorlunda från er bok, men jag skriver den som jag får. i är lika med 102,445. Eh, Multiplicerar med 0,882 upphöjt till x. Beräkna trycket vid halvsytan 102,45. Havsytan betyder vår x. Vår x här är 0. Så när den är 0, det här hela den här är 1, så har vi den där och C, är funktion, funktionens värdemängd så har vi I, är större är lika med, eller mindre eller lika med. Sen ser här nu, är att vi har från början, det är 102, det är det maxtryck som vi har. Och sen funkar och sjunker den, så 102 skriver jag här, kan 45, är er bok har de skrivit 102. Men om den här är jättestor, jag ska visa till er. Jag, jag kanske kan Kan i den. Eh, lika med. Okay. Och Sen går jag till menyn där. Och så tar jag delete. En select Så ser ni, den. Och då tar jag zoom in då. Zoom in. Aha, det blir större större. Förlåt, jag kommer aldrig att lära den här det är skillnaden mellan in och out Nu, kanske det är inte är större. Så. Så ser ni att den, när x är stor, det blir närmare noll. Eh, kanske jag kan göra ännu mer, Out. Så. Som ni ser här, när x är jättestor, så är det närmare noll. Så det måste vara, den kommer aldrig bli noll, men närmare. Nära, nära noll. Så det ska vara noll där större än NO, inte aldrig blir noll men nära nära noll. Och den högsta är enligt den här modellen som vi har, Är 102,4.